Stort tack Robin. Jag tänkte inleda med att dra lite bakgrund till det som vi kommer få höra om alldeles strax. Det var nämligen så att för nästan exakt 4 år sedan så stod David Kennedy på den här scenen på Råd för framtiden i Malmö och drog sitt arbete med Group Violence Intervention i USA. Det här var ju första gången som många av oss fick höra om termer som fokuserade avskräckning och så vidare. Vid den här tidpunkten så hade ju Sverige också haft en stigande trend med skjutningar i kriminella miljöer under några år. Och Brå hade under sin omvärldsbevakning då identifierat just Group Violence Intervention som en möjlig metod för att kunna arbeta mot den här problembilden. Efter att David hade haft sitt anförande så samlades en rad aktörer för att reda ut ifall det fanns grogrund för att kunna arbeta med den här strategin även i Sverige. Och resultatet från det arbetet var ju att Malmö visade sig ha både viljan, förmågan och även problembilden för att kunna sätta igång ett arbete. Det var alltså bakgrunden till att Sluta skjut, som arbetet fick arbetsnamnet nere i Malmö, startade. Och det pågick under 2 år, mellan 2018 och 2019 och även en liten bit in på 2020. Brottsförebyggande rådet har då tillsammans med nationella operativa avdelningen NOA som nationella aktörer följt det här arbetet noggrant. Vi har även haft ansvar för att det här utvärderas ordentligt. Vi ska även nämna att det här arbetet har möjliggjorts genom ekonomiskt stöd från ISF-fonden, EUs fond för inre säkerhet. Så med den bakgrunden så tycker jag att det är kul att kunna stå här nu bara 4 år senare och kunna summera en fullskalig implementering av GVI i Sverige. Och en viktig del av den här summeringen är då självklart de akademiska vetenskapliga utvärderingarna som har utförts av Malmö universitet i det här fallet. Och resultatet därifrån ska vi få höra om nu. Tack så mycket William. Jag och Anna-Karin Ivert har arbetat med den här utvärderingen. Och jag kommer börja berätta om bakgrunden till den och sen kommer Anna-Karin gå vidare att diskutera resultatet. Och Group Violence Intervention, GVI, har ett antal centrala utgångspunkter som är viktiga att ha med sig. Man behöver vara överens om att det behövs ett nytt sätt att angripa det grövsta våldet i samhället. Vi har provat andra metoder förut som inte har varit tillräckligt framgångsrika och nu är det dags att prova ett nytt sätt och det här behöver man då vara överens om. En annan utgångspunkt är att det grova våldet kan kopplas till ett fåtal individer. Och de här individerna ingår ofta i olika våldsdrivande grupperingar. Den tredje centrala utgångspunkten för GVI är att fokuset är på att reducera det allra grövsta våldet och inte all kriminalitet. Det är alltså en väldigt fokuserad strategi. Och den fjärde och sista utgångspunkten är att det här är ett arbete som måste genomföras i samverkan mellan olika myndigheter och civilsamhället. Så det är alltså ett gemensamt projekt som inte kan tillskrivas bara en aktör utan det är en samverkan i allra högsta grad. Strategin består av 3 delar. Lite förenklat men vi beskriver det som 3 delar. Det handlar om ett tydligt budskap om att våld inte tolereras. Den andra delen handlar om att våldshandlingar, om de ändå sker, trots att budskapet har levererats, kommer att få snabba och också förutsägbara konsekvenser. Inte bara för den individ som begår våldshandlingen, utan för hela den gruppen som individen kan kopplas till eller representerar. Den tredje delen i strategin handlar om att det finns hjälp och stöd att få för de som vill förändra sitt liv och som vill lämna kriminaliteten. Så man kommunicerar ett tydligt budskap om att våld inte tolereras, det här följs upp med sanktioner och man är samtidigt tydlig med att den som vill lämna, den kommer vi också att hjälpa ur kriminaliteten.
Ett antal saker behöver göras för att man ska kunna implementera den här strategin. Det första som behöver göras är att man etablerar en samverkansorganisation där de olika aktörerna ingår. De här olika aktörerna måste ha ett tydligt åtagande och en gemensam problembild som man arbetar utifrån och ett gemensamt mål som man arbetar mot. Man måste kartlägga de våldsdrivande grupperna som finns i den aktuella kontexten för att veta vilka det är man ska fokusera på. För man fokuserar inte på alla, man fokuserar på de som driver våldet. Budskapet måste kommuniceras och det gör man på i huvudsak 2 sätt. Det ena sättet är att samla ett antal individer till ett möte som kallas för call-in. Det är ett välregisserat event där de här olika ingående aktörerna kommunicerar ut ett tydligt enat budskap om att våldet måste upphöra. Det andra sättet som budskapet kommuniceras ut på är genom att uppsöka individer, exempelvis i hemmet. Och då är det olika aktörer som då tillsammans levererar budskapet till individen. Och det här benämns som custom notifications. Det budskapet som har levererats både till flera personer samtidigt på call-in och individuellt genom custom notifications måste också följas upp genom att det möts av konsekvenser om du begår en våldshandling. Och det måste också finnas en beredskap för att ta emot de som vill lämna våldet. Och man måste också följa upp hela tiden de aktiviteter som genomförs inom ramen för den här strategin. Så att problembilden är aktuell, så att man vet vilka grupperingar det är som står för våldet just då. Och att det också finns hjälp och stöd att få, så att den beredskapen finns. Så man vet att alla delar är på plats. Och det är viktigt också att säga att GVI består ju av flera olika delar som är lika viktiga och som alla utgör en viktig del av det här pusslet och måste implementeras tillsammans. Och det är först då som den här strategin har möjlighet att bli framgångsrik. Så att alla delar hör ihop och är lika viktiga. Och när GVI då, som William också sa, skulle implementeras i Sverige så fick det namnet Sluta skjut. Och Sluta skjut är alltså pilotprojektet där man för första gången har prövat att införa och implementera GVI i en svensk kontext. I Malmö har det framförallt varit ett samarbete mellan polisen, Malmö stad och kriminalvården. Men även andra aktörer som Åklagarmyndigheten och civilsamhället har varit involverade. Syftet har varit att pröva om den här strategin kan hindra utvecklingen av grovt våld som utförs av kriminella grupperingar i Malmö. Man förväntade sig också att det skulle leda till en ökad trygghet i befolkningen och också minska behovet av de resurser som polisen och andra aktörer idag lägger på att utreda och hantera den grova våldsbrottsligheten. Och målet är att följa GVI, den ursprungliga strategin, så långt det går inom ramarna för en svensk kontext och anpassat efter svensk lagstiftning. Så, då ska jag berätta lite om de utvärderingar vi har gjort. Utvärderingen har genomförts i 2 delar. Dels har vi gjort en processutvärdering där syftet har varit att undersöka om det finns förutsättningar att implementera en strategi som GVI i en svensk kontext. Vi har försökt beskriva hur projektet har planerats och genomförts och vi har också identifierat de anpassningar som har gjorts för att strategin ska kunna fungera i en svensk kontext. Den andra delen av utvärderingen är då en effektutvärdering där vi undersöker om strategin har påverkat utvecklingen av det grova våldet, det allra grövsta våldet i Malmö. Och där studerar vi utvecklingen av grovt våld i form av skjutningar över tid och om eventuella förändringar kan kopplas till införandet av Sluta skjut. Vi tittar också på utvecklingen avseende skjutningar ser ut i Malmö, hur det förhåller sig till andra städer i Sverige. Vi börjar med att titta på processutvärderingen och frågan om ifall det går att implementera GVI i Sverige. Som Caroline nämnde tidigare så är det ju ett antal saker som måste göras inom ramen för den här strategin.
Och det första handlar om att etablera en samverkansorganisation som kan jobba tillsammans med den här frågan. Och det gjorde de i Malmö. De etablerade en organisation med representanter från polis, kommun och kriminalvård, där alla de här organisationerna tog tydlig ställning och sa att det här är någonting vi vill jobba med, vi kommer satsa på det här, vi kommer fokusera på det här. Och det var etablerat högt upp i alla organisationerna. Alla de här myndigheterna har under projektets gång haft en nära samverkan kring en gemensam problembild. De är överens om att vad är problemet i Malmö? Jo, det är att det är för många skjutningar kopplade till kriminella grupper. Och de har också haft ett gemensamt och väl avgränsat mål i form av att vi måste få ner antalet skjutningar. En utmaning i Malmö har varit att engagera civilsamhället och hitta civilsamhällets roll i den här samverkansorganisationen. Så det är någonting man har kämpat en del med i Malmö. Nästa del handlar om att kartlägga de våldsdrivande grupperna. Det här har i Sverige och i Malmö genomförts av analytiker från polisen med stöd av NNSC. I många andra städer där GVI har implementerats tidigare så har NNSC varit mycket mer involverade i själva kartläggningsarbetet. Men i Sverige fungerade det av olika anledningar inte, så där har polisens analytiker fått göra en mycket större insats. Men det har fungerat på grund av att det har funnits analytiker som har den här kompetensen och som har varit ordentligt inlästa på strategin och hur den fungerar. En utmaning när det gäller kartläggningar av de våldsdrivande grupperna har varit att Malmö är en ganska liten stad. Och även om kanske inte alla känner alla så är det många som känner många. Och därför har det varit svårt ibland att hitta gränserna för grupperna. Och dessutom kan lojaliteterna i de här grupperna skifta ganska fort. Så att grupperna har kartlagts men det har också funnits utmaningar i den här kartläggningen. Nästa del handlar då om att kommunicera budskapet till de kriminella grupperingarna. Och i Malmö har man genomfört 3 call-ins, den här typen av stormöten som Caroline pratade om tidigare. Och till de mötena har representanter från de kartlagda grupperna kallats för att ta emot det här budskapet och för att sedan föra det vidare i sina respektive grupper. Vid de här mötena har representanter från de samverkande organisationerna pratat och förmedlat det här tillsammans. Polis och socialtjänst har tillsammans med civilsamhället deltagit då för att kommunicera det här budskapet till grupperna och vara tydliga med att vi tolererar inte det här längre, det här måste upphöra. Utöver det här att kommunicera budskapet via call-ins har också custom notifications genomförts. Där 1 eller 2 poliser, ofta tillsammans med en representant från socialtjänsten, har sökt upp enskilda individer kopplade till de här grupperna för att kommunicera samma budskap. Våldet måste upphöra, vi bryr oss om dig, vi vill inte att du ska döda någon, vi vill inte heller att du ska dö. Och sen kommer vi då till frågan ifall det här budskapet har följts upp. Har de lyckats leva upp till det budskap man kommunicerar vid de här mötena av custom notifications? I Malmö så har det här följts upp genom att den grupp som genom regelbundna kartläggningar och problemanalyser ansetts vara den mest våldsamma gruppen för tillfället, den har blivit föremål för sanktioner. Framförallt från polisen, men även kriminalvården och andra myndigheter. Dessutom har budskapet om att det finns hjälp att få följts upp så tillvida att socialtjänstens avhopparverksamhet i Malmö, som redan var etablerad sedan tidigare, har haft... Det har funnits ett telefonnummer man har kunnat ringa. Det har ett telefonnummer du kan ringa in, en väg in till socialtjänsten och sen har man den vägen fått hjälp med det man behöver. För det kan vara en praktikplats, vissa har behövt flytta, det kan vara komma i behandling eller någonting. Men det har varit väldigt viktigt att det har varit en väg in. De här personerna som vill lämna ska inte behöva ta en mängd olika kontakter utan man ska ha en kontakt och den personen kan sedan hjälpa en med det man har behov för. Och sen är det här med uppföljningen. Och inom ramen för arbetet med Sluta skjut så har det varit kontinuerliga möten i olika grupper. I styrgruppen, i koordinationsgrupper, i olika arbetsgrupper med representanter från alla myndigheter. Och där man har diskuterat vad fungerar inte, är det någonting vi behöver förbättra. Det har gjorts uppdateringar av kartläggningar och problembild. Och framförallt så har man de här grupperna också tillsammans hjälps åt att fokusera på strategin. Att inte tappa fokus och börja sväva iväg och göra andra saker som kanske egentligen inte ligger inom ramen för strategin.
Och i det här arbetet med uppföljning har det ingått också en kontinuerlig handledning med NNSC och en representant därifrån som har hjälpt till och framförallt hålla fokus på strategin, men också varit ett bollplank när det uppstått olika typer av problem. Om vi då går vidare till effekten. Har Sluta skjut lett till en minskning av det grova våldet i Malmö? Här har vi tittat på skjutningar under totalt 38 månader. Från början av 2017 till slutet av februari 2020 när pilotprojektet avslutades. Vi har dels tittat på samtliga skjutningar, men vi har också tittat på de skjutningar som har markerats som de på något sätt kan kopplas till en kriminell grupp. Vi har motsvarande data för Stockholm, Göteborg och Uppsala för att kunna jämföra. Och i de här resultaten kompletterande så har vi använt en brytpunkt mellan perioden före och perioden efter Sluta skjut. Där vi använt den första interventionen, den första call-in som genomfördes i oktober 2018. Om ni tittar på grafen här till höger så visar den antal skjutningar per månad, visar den blåa linjen. Den röda linjen visar genomsnittet per månad, genomsnittliga antalet skjutningar per månad under perioden före och efter. Det vi kan se är att det genomsnittliga antalet skjutningar har minskat med 25% om vi tittar på perioden efter. Det genomsnittliga antalet grupprelaterade skjutningar har minskat med 18%. Så vi kan se att det finns en skillnad mellan tiden innan Sluta skjut implementerades och tiden efter. Däremot kan vi inte helt säkert säga att den här minskningen beror på Sluta skjut. Eftersom när strategin implementerades så fanns det redan en nedåtgående trend av skjutningar i Malmö. Men vi ser en skillnad mellan innan och efter. Däremot kan vi inte helt säkert säga att det kan kopplas till Sluta skjut. Vi har som sagt också gjort jämförelser mellan Malmö och andra städer. Den övre röda siffrorna visar antalet skjutningar per månad i Stockholm, Göteborg och Uppsala tillsammans. Och den nedre blåa är då Malmö. Så att nivåerna är inte så konstigt att de skiljer sig åt. Det är snarare trenden som är intressant att se. Att vi kan se att det finns en nedåtgående trend i Malmö under den här perioden. Medan i de andra städerna sammantaget så ser det mer stabilt ut. Bryter vi ner och tittar på enskilda städer så kan vi se att i Stockholm är antalet skjutningar i princip oförändrat mellan perioden innan och efter då, oktober 2018. Göteborg har mer haft en liknande utveckling som Malmö med färre antal skjutningar. Och Uppsala har antalet skjutningar gått upp. Inte heller här kan vi statistiskt säkerställa att det finns en skillnad i utvecklingen mellan de olika städerna. Men vi kan se att det finns en trend, en positiv trend i Malmö som inte är riktigt lika tydlig i flera av de andra städerna. Ja, om vi då försöker sammanfatta resultaten av vårt arbete och man också försöker ta hänsyn till det arbete som har genomförts av andra aktörer i andra länder, så kan vi säga att det finns goda förutsättningar för att implementera GVI i en svensk kontext. Det går alltså att ta en amerikansk metod och implementera den i lilla Malmö. Men det finns ett antal faktorer som man måste vara medveten om och ta hänsyn till när man ska göra det. Och man måste givetvis titta på de lokala förutsättningarna. Hur ser den lokala problembilden ut? Har man ett problem som lämpar sig för den här typen av metod? Finns det anledning att tro att GVI eller då Sluta skjut kan hantera det problemet som man står inför? Och vilka förutsättningar har man för att implementera metoden? Vilka delar har man på plats och vilka delar behöver man utveckla? Det är viktigt att de aktörer som ska vara med i det här projektet med att implementera strategin har en gemensam bild av problemet och en gemensam målbild så att man jobbar mot samma mål. För det här är en strategi som kräver stort arbete, mycket engagemang, framförallt god kunskap om strategin, teorin som ligger bakom den och vad som krävs för att följa den fullt ut. Och också tålamod. För GVI är ingen strategi som används för att nå snabba resultat utan en strategi som vill minska våldet på längre sikt. Det är alltså ingen quick fix utan man får också ha tålamod och se vad som händer över tid. Organisationen kring strategin måste också behålla fokuset på strategins mål och det hänger också ihop med att man måste ha ett visst tålamod och en varaktighet i den organisationen som byggs upp och då ett stort engagemang.
Och om man tittar på det här ur ett internationellt perspektiv så finns det stöd för att GVI fungerar för att reducera det allra grövsta våldet i samhället. Om vi vill kunna säga detta med säkerhet i Sverige så krävs det att strategin implementeras på fler ställen. Att man tar med sig erfarenheterna från Malmö och Sluta skjut till städer som har liknande problem som de som finns i Malmö. Och att man där också tittar på längre uppföljningsperioder för att kunna fånga de långsiktiga effekterna av arbetet. För som sagt, det är inte säkert att man ser samma effekter på kort sikt som man kan se på längre sikt. Och för den som vill läsa de här utvärderingarna och rapporterna som redovisar resultatet så går det bra att kontakta oss om man har frågor eller läsa mer på Malmö universitets eller BRÅs hemsida om GVI och Sluta skjut. Tack så mycket. Tack så mycket. Och vi ska också släppa in professor Kennedy här också för en kommentar. Professor Kennedy, welcome to the conference. Afternoon, everybody. Thank you. Will you please give us your comments about the implementation in Sweden? Happy to. I wish I were in Sweden, able to share my comments. I was at your conference several years ago, and wish I were there now. But welcome from New York City. So I would say that the researchers that I've been able to hear from Anna, Kern, and Carolyn previously, I'm broadly familiar with these findings. I think you've heard the most important things already. So in any evaluation of this kind, there are basically two questions being asked. So this is a program evaluation. Stop Shooting was a program in social science terms, and so the evaluation says, did anything happen, and was there impact? And in projects like this, did anything happen is not to be taken for granted. In complicated interventions like that, when researchers look at the implementation, very often what we find is there's no impact because the program never really happened, right? What researchers call fidelity was absent. The work didn't get done. An intervention like Stop Shooting is not simple. You know, we're all living in the world of pandemic right now, and we're actually all very much focused on evaluations because we're looking at the development of the intervention, which was the vaccine, and we're looking at the application of the intervention, which is getting the vaccine out, and we're hoping desperately for impact, which is that it will do something meaningful about the pandemic. But interventions like Stop Shooting are not like developing and deploying a vaccine. They require lots and lots and lots of people to do lots of things, and that is absolutely not in real life to be taken for granted. And so the evaluation says, yes, Stop Shooting happened. There was an intervention, it had fidelity. And then most importantly, it has said, and the researchers have been properly very careful about this, within what we can say with confidence as researchers, it did have impact. And again, these interventions are not like not like developing and deploying a vaccine. They're not like a jobs program. They're not like enrolling a bunch of kids in school. They're not like making sure that particular people get particular social services, and they have a lot of moving parts. They're applied over time. They're applied in this instance with essentially one treatment area, which was the city of Malmo. These are not controlled experiments. You can't really have control cities in the real world. So
in any instance in which there's this kind of application of an intervention in one city, we have to be very cautious about, as the researchers have said, attributing causality, and they have been properly cautious there. And then that said, it very, very much looks like something happened. And this is completely congruent with what we've seen in the application of these approaches in the United States for decades now, and internationally in the beginning. They tend to produce results. And over time, as countries, cities and countries do more of these interventions, they tend, again, consistently to get results, and the confidence that we can have that this is real grows. So I think everybody who was involved in developing and implementing Stop Shooting in Malmo was and is pretty confident of the findings that the researchers have come to. It made a difference in Malmo, and I'll less professionally, I will say that every time I look at the graph that the time series that Anna Karin and Caroline have shared with you that show the time series of violence in Malmo, and it shows the intervention in October 2018, and you just look at it and it was higher before and lower after. I get chills when I see that. I have seen that graph over and over and over again in city after city after city now, going back years and years. And that is what a successful implementation of this approach looks like. And that's what Malmo looks like. It's really quite remarkable and very encouraging. So, I said in formal terms, the evaluation has to answer two questions. So the first of them is, did anything happen here? And that's not a small thing at all. There are not a lot of non-US applications of this approach. There are some, they're growing, but this was developed in a US setting. It was developed around US facts on the ground. And the most fundamental of those was the finding that serious violence was extraordinarily concentrated in very small numbers of people, and really small numbers of groups of people. GVI won't work if that's not true. That's what it was developed to address. And we did not know whether that would in fact be a fact in Malmo. It has been in the US, it has been in other places. Of course, it absolutely turns out to be a fact in Malmo, which sort of increases our scientific sense that this really is the way this kind of violence presents itself in the world, which is, of course, a very old criminological finding. But then, more than that, GVI and Stop Shooting really represents a different way of thinking about addressing violence. GVI is not a program. Again, it's not like a jobs program or an education program or a social service program. GVI is really a different way of thinking and acting. And the program is people in government, and people in policing and law enforcement, and people in social services, and people in communities, changing the way they think about violence, changing the way they think they should act around violence, and acting cooperatively in a new way to do something different. Most of the resources that went into GVI in Malmo were not new resources. The policing was there, the social services were there, the community figures were there. The real resource here was the collective decision to do something new. And that especially cannot be taken for granted. We're all supposed to act in rational life, such that if we are presented with new information, we will change our minds and do something different. Most of us, most of the time, really don't act
nearly as much in that way as we ought to. And institutions really don't change their minds quickly. And I think maybe the headline story about GVI in Malmo is really the willingness that these key actors had to do something different. And they did just an extraordinarily good job of that. This is work that, as you keep hearing from me, we've done for decades. Dozens and dozens of cities in the United States have done this. There have been applications outside the United States. And in all of that history, Malmo stands out as what I would absolutely consider the most rational, the most professional. We have a word in English. I don't know whether it speaks to you or whether it translates at all, but we talk about drama, all the dysfunction and chaos and personalities and such that just inevitably interfere with doing the public's business. So in Malmo, the least drama, we helped with this, and people listened to us and took us seriously, which we can't always take for granted. And the movement from the decision to do this to figuring out how to do it in a very different setting with different laws and different law enforcement practices and communities, an entirely different social welfare structure. Yes, groups on the ground, but a very particular different set of groups. The movement from deciding to do that, figuring all those particulars out, figuring out a Malmo version of GVI, getting it done, and now, as has clearly been decided, institutionalize it, is simply the smoothest example of that very complicated business that we have ever seen. And now that I see that the Swedish government has decided to, as I think they now have reason to do, to expand it elsewhere in the country where that's called for. It's also the first movement and the absolutely the quickest movement we've ever seen of what we might think of as proof of concept to saying this matters. Let's take it where it's needed. My government in the United States announced last week that it was going to do something similar in violence prevention. It only took the United States government 26 years to make that decision after we first demonstrated this in Boston in the 90s. So let me stop there. This is just, I think, good news all around. The social science research you've just seen is top quality. It says something important has happened. This is literally about saving lives, and there's no better news than that. And it says not just Malmo, but Sweden as a nation is being very responsible about trying to do this very important piece of the public's business. Thank you very much for your comments on GVI in Sweden, Professor Kennedy. William, vad säger vi om framtiden för GVI i Sverige? Tack så mycket, Robin. Ja, jag tänkte att jag skulle avsluta det här med att prata lite grann om vart vi står just nu på nationella planet kring GVI-arbetet. Som professor David var inne på och som vi alla fick höra igår, så har ju regeringen beslutat om att ge oss ett uppdrag här på BRÅ att tillsammans med kriminalvården och polismyndigheten tillvarata kunskaperna från Malmö. Målet med det här uppdraget är ju att skapa förutsättningar för att testa GVI på flera ställen i Sverige.
Det finns ju 2 saker som är jätteviktiga i det här arbetet framöver, och det är ju framförallt att tillvarata de kunskaperna som Sluta skjut-projektet har genererat. Men också att odla de goda relationer som vi har med professor David Kennedy och teamet på NNSC. Vi kommer också att med det här uppdraget skapa förutsättningar för att alla ytterligare implementeringar av den här strategin utvärderas ordentligt på ett minst lika bra sätt som Sluta skjut har gjort av Malmö universitet. Men också att det fortsatta arbetet nere i Malmö också följs upp på ett ändamålsenligt sätt. Allra sist då, så skulle jag vilja göra en reflektion kring vad vi nu kan säga egentligen om arbetet med fokuserad avskräckning som ju GVI till stora delar bygger på, och hur det fungerar i en svensk kontext. Vi vet inte allt, men vi vet ganska mycket mer än vad vi gjorde innan det här arbetet startade, och det är väl till stor del tack vare det enorma arbete som har gjorts i Malmö på mycket kort tid. Det finns därför enligt Brå all anledning att fortsätta titta på även andra brottstyper än bara skjutvapenvåld, där fokuserad avskräckning i kombination med andra insatser har visat på lovande resultat. Exempel på sådana här brottstyper är framförallt våld i nära relation och arbete mot öppna drogmarknader. Så med de orden skulle jag vilja tacka så jättemycket för visat intresse, och jag tror att vi kommer få all anledning att återkomma med det här arbetet framöver.